Vem var det som berättade historien om de här övergreppen för dig? Det var en av de som var ledare på leiren som fortalte den. Jag snackade inte med jentene själv. Jag var ju en organisator för att finna trygga uppehållssteder till dem. Tove Smådal, som nu börjar betvivla hela historien, pressas hårt av Bellas vänner. De två ledarna preciserade hela tiden att detta må du tro på. Du må tro på det. Ifrågasatte du historien? Ja. Och de ville också att jag skulle förstå hur farligt det var. För alla de fem. För de trodde nog att halva Sverige, det var att överdriva, men att väldigt många i Sverige var på jakt efter det. För att skada dem? Ja. De var paranoid rädda. Var rädslan äkta? Ja, jag upplevde det. Och efter vart så upplevde jag väl att det blev en sån massesuggestion bland de om att de satte upp varandra. Att barn och kvinnor dödas i de satanistiska riterna och att kvinnor tvingas föda barn som sen offras återfinns också i en bok som Eva Lundgren har varit med och skrivit. Men när du säger att man gör kvinnor gravida för att använda fostret, på vilket sätt använder man fostret då? Som ett offer. Och det är ju, och det kan spela på många ting, alltså för att få liv, virilitet, kraft, så må man ge liv, offra något. Alltså det är liksom en gammal offertanke, men så kan det till exempel vara. Eller själva spänningen kan ju också vara knutet till detta här och bevega sig utanför gränserna för det man kan och ha tillåtelse till, och så se liksom ta livet i sina egna händer på detta här. Men man dödar barnet? Eller ett foster, och det kan också vara djur, det kan det ju vara. Men då syns ju vi det är mycket mindre extremt. Människooffren beskrivs ingående i boken. En gravid kvinna får sömntabletter för att satanisterna sen ska skära upp magen och ta ut fostret som offras. Barn hängs upp i köttkrokar, styckas levande och får tabletter som gör att de exploderar. Och allt detta ska ske mitt ibland oss, i ett garage eller på ett hotell. Trots det har inga offer återfunnits. Vad skulle du säga om omfattningen av de här? Nej, men det kan jag inte riktigt värdera, omfattningen, och det kommer vi nog aldrig till att kunna göra. Trots ihärdiga försök har Bellas vänner misslyckats med att övertyga Caroline om att hon varit utsatt för pedofilerna. Jag förvängde liksom det man sa. De trodde inte på mig när jag sa att det inte var stämde. Vad sa de? De sa att det inte var mitt fel, och de började liksom gå på åt andra hållet. Ändå berättar Bellas vänner för jourkvinnorna i Norge hur både Caroline och Anna varit utsatta för pedofilnätverket. Jag fick veta att de var drapstrua och förföljt av möjligens en grupp pedofila, och att de hade varit utsatt för mycket våld. Fick du veta om alla 5 var hotade av pedofiler eller om det bara var några av dem? Det var 3 kvinnor som på en måte var beskyttare, och så var det 2 som var mest truet och som hade varit utnyttjat i det miljöet. Samtidigt försöker Bellas vänner övertyga Caroline om att hon har trauman som måste bearbetas. De vill att hon ska berätta om övergrepp. I sin dagbok beskriver hon hur en av jourtjejerna skriker på henne. Hon var arg, jag blev så jävla rädd, skriver hon. Problemet är bara att Caroline inte förstår vad hon ska berätta för att ledarna ska bli nöjda. Man visste inte vad de ville höra. Det var deras tankar som räknades. Och de ville liksom hela tiden ha fram någonting vad man skulle berätta för dem. Och det kändes lite pressat. Caroline var förvånad över hur lite det verkade betyda vad hon själv ville.
Att jourkvinnorna verkade så säkra på vad som hade hänt i hennes liv och vad hon behövde för att må bättre. Men forskaren Margareta Hydén, som själv arbetat på en kvinnojour, mötte många kvinnor som hade svårt att göra sig hörda på jouren. Det var ganska styrda samtal som man skulle föra där, därför att det fanns en väldigt tydlig uppfattning om vad det var frågan om med våld. Att man visste det väldigt tydligt. Och där kunde då hon säga att jag kände inte igen mig i det. Och jag kände så lite igen mig i det så att jag tyckte det var liksom svårt att hänga på de där samtalen. Det var väl mest deras tankar, deras tro om hur det skulle se ut. Hur livet skulle vara. Alltså, vad sa de då? Ja, det kändes liksom... Så de hade redan svaren på frågan som de ställde. De hade deras plan vad man skulle säga. Så det känns som man blir liksom inrutad. Men ROKS ordförande ser inget problem med att jourerna på förhand tror sig veta det mesta om vad en hjälpsökande kvinna har genomgått. Och det gäller oavsett vad hon har varit med om. Ja. Enligt ROKS är allt ifrån misshandel till incest olika grader på samma skala av manligt förtryck. Det är ungefär som vi brukar säga. Vi har lyssnat på kvinnor varje dag i så många år. Och ibland, och det är samma berättelser, samma struktur, samma mönster som går igen hela tiden. Så vi nästan skulle kunna lägga kalkerpapper under så här ser det ut. Faktum är att ROKS använder sig just av vad som kan liknas vid ett kalkerpapper. En mall som används när kvinnans situation ska analyseras. Man anser att kvinnans relation till förövaren är en process där hon stegvis hjärntvättas. Så att hon med tiden kan acceptera våldet, se det som normalt. Teorin som kallas normaliseringsprocessen har utvecklats av Eva Lundgren. Han förskyver gränserna och hon har hans glasögon på sig. Så efter vart så sitter han här uppe i hennes huvud. Hans tankar blir hennes tankar. Hans känslor blir hennes känslor. Och så börjar känslorna att gå i ring och hon blir förvirrad och vet inte vad som är upp och ned till slut. Och när kvinnan är nedbruten psykiskt och inte har någon egen självbild, hon har ingenstans att vända sig, utan han är den enda hennes referensram överhuvudtaget. Han vet bäst. Hon tänker till slut som han tänker. Och hon tänker hela tiden utifrån vad som blir bäst för honom. På kvinnojouren i Norge fortsätter Annas och Carolines tillstånd att försämras. Caroline vill inte prata med någon och kan knappt äta. I dagboken skriver hon: hjälp, jag orkar inte mer. Livet är ett helvete. Anna verkar må ännu sämre. Det var ju en av dessa jäntorna som till stadighet prövde att ta sitt eget liv. Som skar upp armarna och det var ju massor runt det. Inte ens när Anna försöker ta sitt liv ser Bellas vänner någon anledning att söka vård för henne. De satanistiska pedofilerna har förgreningar överallt. Risken är för stor att någon från nätverket arbetar på sjukhuset i Oslo. Det var de som ordnade upp med att bandagera och medicinera och sådana ting. Jag hade ingenting. Alltså jag syns ju det var märkligt att... Men jag visste inte nog om dessa människorna till att veta vilka rättigheter de hade eller vilka möjligheter till att behandla och så vidare. Men jag lät dem då göra dessa tingene fordi att det blev sagt att de har ansvar. Hur många gånger försökte hon ta livet av sig? Inte den första dagen, men i alla fall andra och tredje dagen så skar hon sig upp i alla fall 2-3 gånger, vill jag tro.